Tjenare och välkomna till en Minecraft minigames video. Idag kör vi Super Smash Mobs på Mineplex med Lyktan och Lugol. Wow. Och nu efter Mojang ändrade serverlagarna så finns alla kits helt gratis utan att man ens behöver göra någonting. Alltså typ skaffa in-game pengar eller någonting. Bug dogs. Jag ska prova. Jag provar Enderman. Jag har aldrig använt det. Eller kört en match menar jag. Skydda dig med svärdet så plockar du upp blocks. Om du, jag vet inte vad man kallar det men Det heter hold release block. Nej, det var någon skellibo. Skellibo där. Fast jag blev ett skeleton fast jag valde inte. De här skjuter en aslångt va? Aj. Aj, shit. Det är jättekonstigt, jag valde inte skelet. Vadå blink? Ja, man kan teleportera sig, okej. Ja, blink, du kan teleportera dig. Vad tror du är en Enderman? Vad gör du, Tixi? Vad gör? Nej, jag menar inte Tixi. Nej. Det är honom. Wow, blink. Nej, jag missade med min blink. Jag dog. Det var ditt fel. Vadå mitt fel? Jag ska kasta kaktus. Jag missade. Nej. Aha, den trodde du inte på. Aj, jag dog. Jo, det gjorde hon. Aj, shit. Nej. Jo, nej, nej, oh. Oh, nej. Nej. Kom igen. Ah, ja. Au! Jag bara ett liv kvar. Men jag valde gris, men jag blev skeleton. De försöker döda mig, de försöker döda mig, de försöker döda mig. Nej! Ja, oh, tack. Åh, jag klarar mig, vad tycker du om det? Åh, oh, jag dog, okej. Okay. Där är du, wow. Nej, det var inte du. Nej, det var inte han. Han är död. Men skit! Ah. Okej, okay, han kommer vinna, jag lovar. Varför behövde vi komma i en lobby med någon pro här? Aj, shit, hur kunde han? Vad är det för någonting? Du är 3 blocks hög, ditt pucko. Jaha, just det. Men... alltså, fuskar du ju? Nej, jag fuskar inte. Alldeles skribbo. Nej. Han är bara bättre. Nej. Okej, han fuskar inte, jag vet. Men shit, vad pro han är. Han har verkligen lärt sig den här klassen. Wow. Nej, jag tror han är inbott. Nej, men alltså, jag tror seriöst. Det är inte jag. Åh, nej. Wow. Oh, nej, kolla. Glasses igen. Varför? Nej. Google Glass. Google Glass. Ja, oh, nu kör vi snart match 2. Och antagligen är de här kitten här inte gratis. Men det var fler än förut i alla fall. Så jag provar Enderman igen. Och vill se om jag kan satsa på den glassen. Okej. Okay. Vart är alla andra? Jag vet inte. Ja, där är du. Nej, jag dog igen. Jag skrattar inte åt dig, men... Du är osynlig igen, fusk. Nej, du är osynlig igen, fusk. Aj. Vad gör du här? Vad gör du här, din lilla teleporterande hackare? Nej. Varför kan jag inte skjuta dig med min block då? Exakt, block då, så heter det. Wow. Den har rätt mycket knockback. Actually. Vart är den där slimen? Han typ gömmer sig. Han sitter och... fegis och gömmer sig. Jag vet att han sitter. Nej, han kommer. Kommer slimen. Antagligen sitter han framför datorn. Jag ska inte. Nej! Nej. Oh shit. Nej! What? Där kom Cloud Cool också. Pew! Pew! Just det. Aj! Yeah. Vad är det här? Det kunde jag stanna i luften. Jag tyckte vi åkade... Fuskbygge. Det var inte riktigt fuskbygge. Kom igen. Vadå, kom igen? Jag försöker döda det på, men han äger på det här. Oj, där kom slimen också. Överraskningsattack. Alltså, herregud. Men stopp! Den här klassen var ju bra, Lugol. Eller din. Mm. Ja, jag märker det. Lalalala. Jag bara hoppar runt och försöker inte dö. Åh, oh, där kommer Tixi. Nej!
alltså herregud. Tack. Inte riktigt. Jag är en man, jag springer iväg. Yes. Yes. Jag vet inte lågt HP jag lägger på oss länge. Nej. Oj, där kommer du också. Vad gör du här? Vad gör du här? Va? Jaha, du tar honom. Inte där, slimen. Nej, du tar targeta mig. Wow, wow, slime fick mig lagga. Jag missar min. Fuska slime, fuska slime. Nej, nu kommer fuska Trixie också. Nej. Fuska slime, fuska slime. Fuska slime, skjut ut sig. Här kommer Cloud Cool och Trixie och allihopa i samma ställe. Och jag dog. Åh, jag dödade. Åh, yeah. Shit, vad bra det går. Aj. Går det bra? Nej, du skojar med mig. Nej. Nej. Åh, oh, nej, jag åkte ut först. Ah. Oh. Nej. Okej, okay, jag ska prova. Har du köpt det med en wolf eller? Jag köpte den precis, ja. Uh-huh. Är den bra? Ja. Med tanke på att jag dödar skitlätt. Jag fattar inte vad jag gör, men jag gör någonting. Uh-huh. Alltså hans, han den där Kronos Mill någonting. Mm. Hans name tag är här borta. Ja, jag vet. Någonting händer med mitt Minecraft, jag kan typ inte slå honom. Akta dig, akta dig. Han är typ här, men ändå inte. Nej. Men han kan byta till vilken slime som helst om han delar sig. Mm-hmm. Och sen så står hans nametag still i en bugg. Ja, det hade hon precis i linjen. Okej, okej, det är lugnt. Men då kan du kanske strunta i den här endermannen som springer runt och lullar. Men det är bara du kvar. Nej, det är inte. Så står alla då. Nice. Jag köpte Wolf för att testa. Och antagligen hade jag fel igen. Alla klasser är inte gratis. Det är typ ingen skillnad alls egentligen. Nej, det är bara att det är konstigt system. Åh nej, en snowgolem. Nej, jag dog också. Jag rann också. Vänta, hur funkar det här? Wolfstrike. Okej. Okay. Jag har ingen aning om hur creeper funkar, men kör. Sure. Hur använder man creeper? Wow, vad du skadar. Nej. Jag bara står här på andra öde och kastar mina små bomber på er. Om ni hör att det exploderar där borta så är det inte jag. Vänta, vad gör man med Wolfstrike? Man jag bara skjuter sig fram eller? Eller det stod typ att man fick 200% med knockback eller något sånt. Det är svårt att träffa nu. Yes. Han bara står där uppe. Ja, han bara står där uppe. Jag vill ta honom. Vad gör han? Där. Men, nej. Känn på den. Hur gör man? Hur styr man? Hur styr man en sån här? Hur styr man en sån här? Wow. Hej, fuskare. Nej. Fuskare. Just det, man får typ slowness som man blir träffad av den där. Ja. Jag dödade slowgolem. Han fick det. Han stod AFK. Nej, du kommer inte hit! Det lilla skräphund! Nej! Nej, jag ramlar ner! Skräphundar! Yes! Yes! Bort med din skräphund! Sluta skjuta bebisar på mig! Nej! Ja! Bort med er! Feel the power of lyktan! Nej! Jag kommer inte upp! Nej! Yeah! Shit! Vem är det nu då? Vem är det? Yes! Jag dödade honom inte ens med min axe. Okej, på förra matchen som var nyss så fick jag 3 kills i rad inom 10 sekunder. Jag fick 1200 gems för det var väldigt bra. Wow. Men jag var också bra för jag fick 35 gems eller något. Ja, jag också. Okej, vart är jag då? Jag tror jag kör min superjämma lagare. Eller? Nej. Oh. Himla minol. Det är så små, det var mycket lättare än en Enderman. Ja, alla kastar bebisar. Hit och dit.
sluta kasta barn. Yes. Barn har också ett liv. Det står där uppe. Jag är emot barnkastning. Bara så vet. Alltså bara laggar. Jag försöker nej. Köra parkour på träden. Jag har inte telefonen. What? Dödade du mig? Ja. Jag såg det inte ens. What? Oh shit, vad laggar. Yes. Man måste ju träffa med, det där, med den där som man kastar ut va? Ja. Det är ju skitsvårt. Men död din snögolem. Det är de som får att lagga. Ja, jag vet. Eftersom att de gör snö. Så om vi tar ut den så kan det bli en fin match. Yes. Det är död med dig. Jag får säkert 1000 games till. Ditt lilla fito. Alltså. Jag tror att när den lilla wolfen träffar den så blir den sur. Nej men det, jag tror det blir så. De har röda ögon. Jag har fått många bebisar på mig i mina dagar. Vad gör du här uppe? Hallå? Vargar ska inte klättra i träd. Nej, det är sluta kasta bebisar. Jag kasta bebisar. Slut. Jag har inte dött den här gången. Nej. Sluta kasta bebisar. Jag ramlade ner. Det var bebiskastare. Oh, vi vill bara boxas. Nej, så träffar du yes. Mig. Nej, nu dör jag. Yes. Nej! Åh, vad nice. Det var blink, blink som inte funkar. Tjing, tjing. Har inte du dött en enda gång? Nej. Wow. LL Gaming, snur, snur. Blink, blink, hard, dubstep. Åh, snögubben mot barnkastaren. Se vad som händer. Jag ska försöka vinna. Nej! Jag kunde ha vunnit utan att dö. Ja, men det hade inte varit bra för mig. Nej. Nej, jag missade. Jag har inte fått tag på dig en enda gång. Men du dödade mig en gång. Ja, men du hade väl lite liv. Jag bara blocktossade dig en enda gång. Oh, sluta skjuta bebisar. Nu har du mer HP. Oh shit. Jag har typ inget liv kvar. Eller jag menar, jag är stark. Fri. Du behöver inte komma hit. Jag kan få stå här och regena lite liv. Tack. För att jag träffade min fina blockkastarteknik här. Oh shit. Shit, nej. Nej. What? Go, lyktan. Go, lakti. Jag står framför dig, men du ser inte det. Nej, jag ser inte det. Det skulle vara ganska irriterande. Himla fuss. Ungefär som de där Google Glasses som man kan ha ibland. På den här servern. Nej! Det var liksom du sköt ut mig själv. Det var typ sån där 20-grej matador. Så. Och så bara, det blir allt den här videon. Tack så mycket för att ni tittade. Då ses vi i nästa video. Hej då!